Välkommen! Tack! Jätteroligt att vara här och tack för den lite hackande presentationen. Jag brukar själv göra så när jag modererar ibland, att man liksom, precis när man ska presentera folk så försvinner namnet. Det är extremt roligt när det händer, tycker man i efterhand, men inte just då. Spännande att vara här och vi ska diskutera och hatspråk. Alltså, utgångspunkten är lite en antologi som... Eller skälet till att jag sitter här i alla fall, är en antologi som Svenska PEN gav ut. Vi skulle haft en internationell kongress med PEN International förra hösten i Uppsala, var tanken. PENs internationella kongress som hålls varje år. Och den skulle vi haft med tema hatspråk. Alltså, vad gör hatspråket med det demokratiska samtalet? Vad gör hatspråket med människors möjlighet att använda sin yttrandefrihet? Och problematisera den frågan lite. Och därför så tog vi fram den här. Det blev ju en kongress i Uppsala förstås på grund av pandemin. Men vi tog fram den här boken i alla fall med ett antal bidrag som diskuterar vad hatspråk är för någonting. Vad det leder till, hur det drabbar olika grupper på olika sätt och lite vad man kan göra åt det. Vi ville titta lite framåt också, för att det finns hatspråk, det har diskuterats ganska länge nu och det har ökat ganska mycket, inte minst i sociala medier. Men vad man kan göra åt det, det återstår ganska mycket att reda ut. Jag ska nog inte säga att vi kom särskilt långt med alla våra bidrag förstås, för det är en väldigt svår fråga. Men bara att ställa sig den frågan kan göra att man får en diskussion om en väg framåt. Antje Jackelén, roligt att du är här och roligt att vi ska föra det här samtalet. Lite roligt också, som du sa förut, att jag kallas samtalsledare, men jag har bara en person som ska föra samtalet. Jag kanske är svårlätt, jag vet. Men det ska gå alldeles utmärkt. Och jag tycker att det var intressant, därför att i samband med att vi lanserade den här boken, kanske lite efter, så kom ju nyheten att du hade valt att lämna sociala medier på grund av allt hat du mötte i sociala medier. Och det där tycker jag vi ska ta som utgångspunkt lite för diskussionen här. Vad kom det sig att du gjorde det? Vad var det du mötte egentligen i sociala medier som gjorde att du fattade det beslutet? Ja, det var ju Twitter. Jag gjorde en paus ifrån. Alltså, jag lämnade inte. Nej. För jag ville inte liksom beröva mig den här rösten. Det var viktigt för min självkänsla också att säga, nej, men de ska inte tro att de har tystat mig för gott. Lite så. Jag tar en paus. Och det är ju skillnad på sociala medier. Mm. Twitter är ju, om man, så vitt jag vet, extrem jämfört med Instagram, som är ändå mycket vänligare, och Facebook, där brukar folk också ofta bete sig lite vänligare. Men Twitter har ju förråats väldigt mycket och blev... Jag har varit med i, tror jag, 10 år ungefär. Att det började med som en kommunikationskanal. Där det verkligen, och det liksom gladde mig att man med små, korta meddelanden ändå kunde föra en meningsfull dialog och ha ett utbyte. Och jag tyckte att det var kul att veta att i princip kan vem som helst ta kontakt med mig via Twitter. Men mer och mer blev ju det en från lekplats till avrättningsplats, som man också har sagt. Och det tvingade ju fram att det blev mer en informationskanal än en kommunikationskanal, därför att den meningsfulla kommunikationen drunknade i de här stridsrop, i de här påhoppen. Och till sist så fick jag ju, jag menar, jag kunde posta ett bibelord och så var det en massa konstiga, elaka, lögnaktiga kommentarer. Och människor reagerade och sa att Vi vill läsa dina tweets, men vi vill inte se allt det där som finns. Så att för mig blev det ett dilemma att det jag twittrade användes för att sprida lögner, hat och även bitvis hot. Inte bara om eller till mig, utan om tro som helhet, om Svenska kyrkan, men också om samhället. Och det här dilemmat kunde jag inte lösa. Men jag vill inte bidra till det. Och då tänkte jag, nej, jag måste ta en paus. Och sen är det ju också att trots att jag är välsignad med fantastiska medarbetare som verkligen stärker mig och också skyddar mig lite grann, så vi alla människor,
Det går ju under huden och det tar mycket energi att stå emot. Och för mig blev det en så väldigt krock också. Jag menar, något som en jag menar, jag är i botten präst, att en prästs yrkesidentitet ligger ju mycket i detta att vara öppen, lyssnande, empatisk, känna med. Och hela det där blev ju då bara fel, för att jag fick skydda mig, sätta upp liksom ett skydd, och det krockar med min yrkesidentitet. Så jag tyckte det var svårt och jobbigt, och jag behövde en paus. Jag tycker det är intressant hur man hanterar det. Vad blev du rädd? Alltså, kände du att du personligen var utsatt? Eller var det så att du bara tyckte att det blev fel? Ja, fel blev det ju. Och ja, inte bara jag, utan andra blev utsatta också. Men det är klart att det är inte roligt att läsa "bränn henne på bål". Jag har väl aldrig tyckt att kanske den personen som skriver det står utanför min bostad med en kniv när jag kommer ut eller så. Men jag tänker mer på att det är en uppmaning till andra som då får intryck att de gör mänskligheten en tjänst om de ser till att jag, som någon skrev, äntligen hamnar i Allahs rike. Så att det är mera det, att det skapar. Och sen den här frustrationen att ja, men det som är heligt för mig och för många, många människor, det bara trampas i smutsen. Och det gör någonting med den som trampar, den som blir trampat på, men också med hela samhällsklimatet ju. Vad tror du det beror på? Jag har tänkt mycket själv på detta också. Jag har inte mött hat och hot på det sättet. Jag är vit man och jag vet inte, jag kanske skriver för mesiga saker eller något. Men jag möter liksom inte riktigt samma sak. Men jag vet ju jättemånga kvinnor, inte minst, och etniska minoriteter och så, som möter det här kanske mer. Eller politiska aktivister på, ja, kanske båda kanter egentligen. Vad tror du det kommer sig att man upplever att det har ökat så mycket? Eller har det gjort det? Eller är det bara så att det har flyttat ut från köksborden till en offentlig arena? Delvis har det väl kanske gjort det. Att det man för sa mellan skål och vägg, det säger man nu i offentligheten. Och jag har så många gånger tänkt att ja, men arga brev och rent av hatiska brev har man skrivit för. Men då fick man ju sätta sig ner, skriva det, vika ihop pappret, hitta ett kuvert och hitta ett frimärke och gå iväg till brevlådan. Och då kanske det hade svalnat under tiden och tänkte, nej, men jag ska nog inte skicka det här. Och nu går det direkt ut och det går ju inte att ta tillbaka heller. Och istället för att ångra sig så kanske man gasar på istället, för man vill inte stå där och be om ursäkt i onödan. Och så tror jag att man eldar på varandra i de här kretsarna, och då förflyttas ju gränserna sakta för vad som är möjligt att sägas. Den accelerationen tycker jag har sett på Twitter. Att jag menar, det som jag blev liksom lite upprörd över 2016, det nästan ler jag över nu, för det har blivit så mycket grövre. Det kan man nog lugnt säga. Men tror du det betyder att ilskan och vreden på något sätt, eller frustrationen, eller vad det nu kan vara som är skälet till alla de här hatfulla tweetsen, har den ökat? Eller är det bara verktygen som har ändrats? Ja, delvis har ju också elakheten ökat. Alltså när jag, det var annan dag påsk som jag kom till den här punkten att jag tänkte, nej, men nu... Det är en symbolisk dag för... Ja, men det var så att jag hade egentligen under flera veckor tänkt att jag tror jag behöver ta en paus. Och jag hade faktiskt förberett lite grann en tweet som låg där som ett utkast. Och sen kom annan dag påsk och det var gudstjänst i Uppsala domkyrka. Jag behövde inte själv predika. Jag hade ganska lite att göra i den här gudstjänsten. Och så kände jag plötsligt att jag var gråtfärdig hela tiden. Jag var nära tårarna precis hela tiden. Sagt, jag mår ju inte bra. Och när jag kom hem tänkte jag, då hade det kommit någon sån där igen. Sagt, nu är det dags. Och så satte jag mig ner och tänkte, jag kan inte bara twittrar jag ta paus, för då säger de hon tål ingenting och typisk kvinna och liksom så här. Så jag klistrade ihop några exempel och så blev det ju ganska mycket uppmärksamhet kring det. Mycket stöd, det ska jag säga. Men det var också väldigt påtagligt att det var då så här,
jag ser minsann ingen hat och hot här. Det är bara berättigad kritik. Mm. Hon kan inte ta kritik. Och det tror jag är ett mönster som drabbar framförallt kvinnor mycket. Hon tar inte, hon kan inte ta kritik. Då börjar hon lipa. Mm. Eller hon är maktfullkomlig. Hon är arrogant. Mm. Och så. Och det finns ju studier som visar att det tyvärr är så att kvinnor i ledande positioner är mer utsatta. Mm. Och det gäller ju journalister och politiker också. Så kvinnohat är ju en underström som finns i det här. Nej, men jag tänker om man ska jämföra de sociala medierna med en offentlig, ett möte, en offentlig plats, vilket det ju är. Om man då går tillbaka till de andra gamla offentliga platserna så hade man ju visat ut en person som hade ropat de saker som skrivs på sociala medier och ingen hade tyckt det var konstigt. Man hade ju bett dem lämna lokalen, så att säga, om de hade stått längst bak och skrikit till dig uppe på podiet där du står, eller om det är i kyrkan. Mm. Så att det är lite intressant att man tänker sig att vissa saker ska vara tillåtna i sociala medier som inte då accepteras i... Ja. En sida av det är ju just också att gränserna mellan faktiskt kritik som det är värdefullt att lyssna in och rena påhopp, den suddas lite ut. För det var det som hände då av de här som kanske kände sig halvvägs skyldiga, men istället gick till ännu mer attack och ifrågasatte hela min reaktion genom att säga men det är ju berättigat kritik och hon lyssnade inte på kritik. Men det var det också några som gick in och sa amen, det finns är faktiskt skillnad mellan kritik och rena påhopp. Men tror du att det finns en risk? Kan det ligga någonting i det? De, inte just de säger, men att man, om man börjar säga att nej, men ni får inte stå längst bak i lokalen och ropa, att man ändå flyttar den gränsen också och till slut inte accepterar saker som kanske ändå är relevanta synpunkter. Ja. Jag tänkte, det var någonting, alltså, sen fick jag ju den här boken av er och det var balsam för själen att läsa den. Tack för den boken, verkligen. Och någonting som ju också tyckte, visst så är det ju att det, jag tror det är Ola Larsmo som pekar på det här, att det är en dubbelrisk med det här. Å ena sidan självcensuren, att nej, men jag vågar inte säga det här, då börjar det igen. Eller också den här indirekta självständigheten, att omgivningen kan säga men varför måste han eller hon, varför måste hon alltid uttala sig om det? Man vet ju hur det blir, och då liksom blir den här tystnaden. Men den andra är ju att folk ropar efter att begränsa yttrandefriheten. Och det vill vi ju inte heller. Alltså det här dilemmat som jag upplevde på ett personligt plan, att mina tweets gav upphov till någonting som jag inte ville och inte kunde göra någonting åt, det har också sin motsvarighet på ett samhällsplan. Att det är självcensuren hos inte bara individer utan hela grupper, och det är de här ropen efter att begränsa yttrandefrihet som i sig är en förutsättning för en fungerande demokrati, och därför det är så allvarligt. Ja, vi är ju väldigt upptagna av den frågan i Svenska PEN, som ändå är en yttrandefrihetsorganisation där, och vi har liksom inte landat i någon riktig slutsats egentligen, utan mer konstaterat att det är en svår gränsdragning och att det är ett problem som måste diskuteras. Man får liksom inte ta någon av sidorna lättvindigt egentligen. Därför att gör man det så riskerar man något i båda fallen. Så att säga. Och det kanske är ett av de här faktiskt eviga olösliga problemen som vi har. Att man måste vara väldigt vaksam mot hat, och man måste vara väldigt vaksam mot inskränkningar av hatfulla uttryck också. Hot är ju någonting annat. Hot är ju någonting som faktiskt är olagligt. Och som jag tror de flesta tycker ska vara olagligt. Och det kan jag väl också tycka, och det är flera i antologin som tar upp det också, att vi har ju kanske inte varit jättebra i rättsväsendet i Sverige eller andra delar av världen att faktiskt utreda och titta och leta efter och åtala folk som uttalar direkta hot. Just det, och det är väl en svår definition. Vad är ett direkt hot? Är det ett direkt hot, jag ska döda dig, eller måste ett direkt hot också innebära jag ska döda dig den 15 oktober klockan 5:30? Vad är ett konkret och direkt hot som faller under det? Och det tror jag inte är helt solklart. Jag tänker också ibland att ett skäl till att vi har fått den här eskaleringen just i sociala medier, och vi var inne på det lite förut, det är att många förstår inte att det är en offentlighet de ger sig ut i. Man tänker att det är ett socialt medium just.
där man har en mindre grupp som man talar för. Och det kanske inte gäller Twitter så mycket som det gäller de här olika grupperna i Facebook egentligen, som de, man brukar kalla för filterbubblorna. Mm. Hamnar man i en sån där högerextrem tråd så blir man mörkrädd, men det är ganska många som är med. Och de som skriver det tänker nog inte på att det inte är ett köksbord, utan att det faktiskt är nästan lika många som läser det som läser lokaltidningen. och det är klart att logiken för vad man kan säga blir något annat om man förstår att det är en offentlighet man är ute i. Mm. Om man förstår att människor tittar på detta, det kan vara åtalbart det jag säger. Det tror jag inte heller folk tänker på om, när de uttalar de här mer eller mindre diffusa hoten. Mm, och det är ju, det verkar på mig så att där rättsväsendet hänger inte heller riktigt med de här nya kanalerna och att utreda. Och men jag har ju suttit i polisförhör också efter såna här hotfulla tweets och så. Mm. Och det har ju naturligtvis sällan lett till någonting, därför att till exempel då plattformen inte lämnar ut vem det egentligen är som ligger bakom. Eller därför att det är ju också en bedömningsgrund, hur allvarligt är det här hotet och vad är det för skillnad mellan en allmän bedömning och det upplevda hotet i detta. Mm. Så det är mycket, det liknar väl diskrimineringslagstiftningen, men är ändå annorlunda, tror jag. Mm. Om vi tänker lite på frågan om vad man ändå ska göra åt allt det här. Kan kyrkan spela en roll i detta, tänker jag? Som ärkebiskop måste du ha tänkt tanken. Nu tror vi ju att världen redan är egentligen frälst genom Jesus Kristus, så vi behöver inte göra det själva, och det är ganska bra att det är på det viset. Ja. Men ändå i Jesu efterföljd så ska vi naturligtvis vara måna om att bidra så mycket vi kan till att skapa och upprätthålla ett gott samtalsklimat, där man liksom kan säga du har rätt att säga det här, men du har ändå inte rätt. Mm. Att det går att säga och att man kan fortsätta ett samtal efter det, det är ju det som är målet egentligen. Men sen är ju gott omdöme kan man inte lagstifta om. Men söker ni samtal? För ni har ju ett väldigt aktivt ekumeniskt arbete i kyrkan. Mycket samarbete med andra samfund, andra religiösa liksom, riktningar. Söker ni också samtal med de grupper, individer som drivs av det här hatet? Det är ju en väldigt bra fråga. De, alltså ofta är de ju anonyma. Ofta vet man ju inte vem det är. Och det är väl inte i första hand de söker sig kanske till kyrkan. Nej. För samtal. Och om det händer så händer det ju i själavården, och själavården lyder ju under tystnadsplikt. Mm. Så det vet vi ju egentligen inte om det sker. Däremot tror jag säkert att till exempel i våra ungdomsgrupper att det förs samtal om klimatet på sociala medier. Och både för att liksom lära ut vad är en bra samtalskultur, men också hur kan man stötta varandra när man blir utsatt. Mm. Och vi har ju ibland talat om vi skulle behöva mer nätänglar, människor som flyger runt på nätet och ingriper när någon blir utsatt. Det finns ju en organisation som jobbar med just detta. Jag är här. Ja, jag är här, och Minna Dennert tror jag heter hon som har grundat den. Hon är med i antologin och skriver lite om det. De jobbar utifrån precis den principen, att när någon blir väldigt utsatt så ska man gå dit. Ja, och jag har medverkat i en internationell konferens som de har haft. De finns ju i flera länder också. Mm. Och det är ju en oerhört bra initiativ. Där är det ju liksom så här medborgarna som reagerar. Jag tänker ett motgift är ju att återerövra medborgarskapet. Vi har i så många av våra relationer som vi befinner oss i, så har de senaste åren det har förskjutits mot konsumentmönstret, att vi behandlas som kunder eller konsumenter. Mm. Frihet blir valfriheten. Friheten blir att handla vad vi vill,
men inte riktigt som vi vill. Mm. Och jag tänker att återerövra medborgarskapet innebär också att ta ett ansvar som når längre och kunna säga ifrån och odla såna dygder som civilkurage. Mm. Är ni i kyrkan särskilt utsatta, tror du? Är det extra provocerande att vara kristen i Sverige idag, eller vad är det som gör att... Ja, alltså då kommer vi nästan in i frågan, hur mycket handlar det här om individer och hur mycket handlar det om organiserade angrepp som vill destabilisera ett samhälle? Och jag tror inte man behöver vara konspirationsteoretiker för att räkna med den möjligheten. Svenska kyrkan är den största civilsamhällesorganisationen i vårt land. Och vill man destabilisera det svenska samhället så ligger det väl nära till hands att man tänker att destabilisera Svenska kyrkan, det är en bra sak att göra. Sen vi ser ju i vår tid att både public service är ju också sån här sak, att kan man liksom få public service att gunga, då har man också gjort någonting i ett samhälle. Och vi lever nu en tid där både public service och Svenska kyrkan hela tiden blir beskyllda för att vara vänsteraktivister. Mm. Och det kommer så massivt att det inte går att förneka att det finns någon form av rörelse i detta. Mm. Hur samordnat den är, det kan vi väl inte veta. Men i några enstaka fall där det har utbrutit sådana här hatstormar på nätet, så har man väl faktiskt kunnat spåra det till några få, ja, ofta trollfabriker i Ryssland, men också några få ursprungskonton som liksom har på något sätt genererat en massa inlägg med olika avsändare, så att säga. Ja, och det är ju vissa teman som med regelbundenhet genererar sådana här mothugg. Och det är ju klimatet, då är man direkt klimataktivist, trots att ansvar för skapelsen är liksom inskriven i vårt grunddokument, Bibeln. Mm. Och det är ju också när vi talar om fred, och särskilt fred mellan religioner och särskilt fred mellan kristna och muslimer, att religionsdialogen från att kanske för 15 år sedan var ganska okontroversiellt att säga att, ja, men vill vi ha fred i världen, det är klart att vi måste ha fred mellan religionerna, framförallt mellan de största, och om nu kristna och muslimer tillsammans utgör mer än 50% av världens befolkning, så är det enkel matematik att säga att det måste vara fred mellan dem för att det ska bli en chans till världsfred. Det var helt okontroversiellt. Säga det nu på nätet, då blir du genast beskyld för att vara islamist, för att vilja islamisera Sverige, för att samarbeta med skumma rörelser som terrorister och så. Alltså det misskrediteras, och det farliga med det är ju att till sist förflyttar sig hela dialogen, och det blir nästan omöjligt att skilja mellan muslimer eller islam som religion och islamism som en politisk extremistisk rörelse. Mm. Och det säger sig själv, det är riskabelt, att om man inte har en klar uppfattning om hur det egentligen ser ut i verkligheten, då kan man inte förhålla sig till den på ett bra sätt heller. Vilket i slutändan spelar radikaliseringen i händerna. Mm. Men det var lite det jag tänkte på med min fråga, för ni har engagerat er ganska hårt i dels det här ekumeniska eller religionsöverskridande dialogen som triggar många människor. Ni har engagerat i migrationsfrågan som triggar många människor. Ni har engagerat i global rättvisa frågor som triggar många människor. Och ni brukar också få intern kritik för det ibland, att ni har gjort det liksom, inom kyrkan och så. Men får det att tveka i det på något sätt? Är det så att ni liksom tänker att, ja, men okej, det här blir för, kostnaden blir för hög. Ja, men det är ju en väldigt intressant fråga. Det finns ju flera sätt att reagera på det. Att det ena säga att, nej, men vi ska försöka stå fast där vi alltid har stått. Mm. Och då upptäcker vi, ja, men även om vi tror och är ganska säkra på att vi inte har förflyttat våra positioner, så det är ju annat som har förflyttat sig. Att så plötsligt det som var, om man nu ta höger, vänster, mitten, det som var solid mitt
marknaden är plötsligt mera vänster. Så det är ju ett förhållningssätt att säga, men vi står fast vid det no matter what. Vi står fast vid det. Det andra tanken som kommer är, ja, men hur ska vi förändra vårt ordval så att vi når fram ändå med vårt budskap? Men sen kommer ju också den här tanken, ja, men vi tjänar inte på att vi bara provocerar. Mm. Vad är då bäst? Ska vi hålla tyst? Eller när vi säger det, så det har hänt mig att jag säger, men om jag nu säger det som jag egentligen vill säga. Ja, men gör jag det därför att jag verkligen vill säga, eller gör jag det nu därför att jag vill bevisa för mig själv att jag inte har blivit offer för självcensur? Just det. Så det blir en cirkel som ibland är lite svårt att hitta ur. Och där behöver man just samtalet. Man måste kunna ha kollegor att bolla med. Mm. Annars så blir det väldigt svårt. Men tror du att det finns en risk för att ni skulle börja ägna er åt självcensur på grund av att ni möter det här? Alltså i det lilla kan det gott hända, men jag hoppas och ber att vi har kraften att stå kvar och stå fast. För jag kan tänka att själv tanken, jag har inte varit hotad så mycket på nätet, men som PEN-ordförande så blev vi provocerade Kina väldigt mycket för ett par år sedan och den kinesiska ambassadören riktade väl egentligen uttalade hot mot svenska PEN. Det fick ju en kanske inte att idka självcensur i det långa loppet, men det fick ju en att tänka efter, som du säger. Och tänka, ska man göra det här eller ska man inte göra det? Och så tänker man varje gång att man hoppas att man gör det. Mm. Att man inte faller till föga, så att säga. Men tanken finns där i alla fall. Ja, det gör det. Och oftast är det ju bra att man tar ett varv extra och tänker. Mm. Men när man hamnat att man bara går i cirklar sina egna tankar, då har man ju då har man tappat det. Ja, det är sant. Tack så mycket. Jag tror att vi börjar närma oss ett avslut på det här samtalet. Det har varit väldigt intressant. Är det något du vill säga som sista ord angående den här frågan om den här breda frågan och liksom ganska problematiska frågan, skulle jag säga? Ja, det jag skulle vilja säga att det är ju en det här är inte en fråga bara för de som blir utsatta för hat på nätet och så, utan det är en fråga för oss alla. För det handlar ju faktiskt om demokratin. För demokrati bygger på att vi har en sund stridskultur. Det vill säga att vi kan strida, inte för att förgöra varandra, utan för att pröva argumenten och hitta de bästa lösningarna. Mm. Det bygger på att alla har rätt att vara delaktiga och att de mänskliga rättigheterna lägger en grund. Och det får vi bara inte äventyra. Då är vi väldigt illa ute om vi gör det. Så jag tänker att det är ett samarbete. Och som en mig närstående brukar jag gärna säga, samarbete är det bästa och det vackraste arbetet. En utmärkt avslutning på den här diskussionen, tycker jag. Tack, Antje Jackelén. Jag heter Jesper Bengtsson. Tack ni som har lyssnat. Tack.